Det här är en myt. Vi tycker det är synd om småföretagen att tolka lagen så strikt. Vi tror att det här beror på en del missuppfattning och kanske okunskap. Det är redan så idag att småföretagare får lov att undanta två personer om man anser att deras kompetens är viktig för företagets utveckling. Dessutom är det så att det är ganska lätt att säga upp folk på grund av arbetsbrist i Sverige.